är ni framme vid er destination. Sigge, har du någonsin styrt en ubåt förut? Alltså, jag sjönk med en helikopter i en bassäng en gång. Samma grej. Ah, vad är det saker jag har varit med om? En vanlig dag på jobbet var här, Anka. Jag fattar. Jag har inget kontor direkt, men på sätt och vis i vägen mitt kontor. Åh, det var djupt. Det här måste jag skriva ner. Sigge! Vill du ha lite? Det här är det sista av de försvunna pyramiderna. Visa respekt. Förlåt, Arfolanka. Se mer Sigma Kvack i DuckTales på Disney XD.